smoke. Grenade. Jag bara springer upp. Nu silo. Har de gått ner nu? Grenade! Smokar jag, smokar han. Flashbang. De kan gå förbi nu, de kan komma upp CV nu. Ta vänt. Ja, jag står där nu alltså. Öj, öj, öj. En ramp. Gå ner nu, rampen. Ja, det kommer en till. Får den lobb eller? Ja, en lobb. Han gick därifrån. De är inne, B. Smoke! Han går upp och ser mig nu och allt sånt. Vet du. Tycker nästan den borde backa upp mot A alltså. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Nere tror jag. Nej. Uppe va? Ja, plantar upp den. Bomb has been planted. Grenade out! Stay here. Laying down smoke! Vänta. Defusing the bomb. Bomb has been defused.